Då så, kära vänner, detta är studion i Sälen. Jag heter Tord Björk och är en av dem som ser som viktigt att det blir fred på jorden och fred med jorden, som är det budskap som vi för ut med den här Folk och Fred-konferensen och det nätverket Folk och Fred som har arrangerat den. Och bredvid mig här har jag Inga-Lill Hjärtingen. Ja, kallas jag också för. Det är lättare att säga än Inga-Lill, det är så långt och besvärligt och svårt att komma ihåg. Jag sitter här som bisittare till Tord och ska vara lite bisittarmoderator. Då kör vi igång med Daniel Östersjö som spelar på oss. Varsågod Daniel. Tack så mycket. Jag heter som sagt Daniel Östersjö och jag har en lite ovanlig fredsvisa att sjunga för er. Det är nämligen så att jag har tonsatt Beppe Wolgers jämtländska dikter. Han skrev en diktsamling 1972 som hette Röster från Vattudalen. Och den hade ett väldigt, ska man säga, inkluderande sätt, tillblivelsesätt, den här diktsamlingen. För han gick runt i stugorna uppe i Jämtland och bad folk berätta sina historier. Och då kom man bland annat till en kvinna som hette Gudrun i Strand. Och hon sa att det är ingen som har frågat henne någonting förut. Men hon vet inte riktigt vad hon ska göra med det. Utan hon säger, jag kokar lite gröt istället. Och jag tänker att, tänk om man kunde lösa alla konflikter med att koka gröt mot varandra istället. Det får bli mitt inspel här på morgonen. Då. Jag tycker det känns extra bra att sitta så här i en fjällstuga och sjunga om gröt. Så att det blir så. Kokgröt. Ingen örsbo vet sig om mig. Jag tiger, jag hade gjort mitt. Ingen örsbo vet sig om mig. Syns en sällsam och remarkabel person. Sorg kom och besökt mig, oro saft i min säng, skrämsel håll i min hand. Vad för slags har jag gjort? Vad vill i mig? Vad vill i mig? Varför slags ska jag göra åt dig? Kokgröt, kokgröt åt dig. Kokgröt, kokgröt åt dig.
Daniel. Tack. Du kan väl vänta en liten stund. Du är ju från Artister för fred. Det stämmer bra det. Och jag vet ju att du och andra, att ni brukar arrangera på Sergels torg såna här med sång och dikt och sånt där. Och bland annat så har ni ju framfört den här fantastiska dikten av en kinesisk poet från landsbygden om Ukraina. Du kan väl säga något halvt ord om det? Ja, det kan jag göra. Det är en poet som heter Yi Shukua och hon har en hemsida med tiotusentals följare i Kina. Och hon brukar vanligen inte skriva politiska dikter. Men när den dagen som Ryssland gick in i Ukraina så skrev hon en dikt om det. Och så skickade hon det till sin väninna i Paris som heter Birgitta Lindqvist. Och då gjorde hon en svensk översättning som hon kom med till mig i somras. Och då gjorde jag en sång av det. Och den har jag spelat där på Sergels torg flera gånger. Jättebra. Ja. Den kanske man kan hitta då på Artister för freds hemsida eller någon annanstans? Man kan hitta den på alla möjliga ställen. Den heter Jag ber för fred heter den. Ja. Och den finns på Spotify och YouTube och lite allt möjligt. Ja, då kan ni hitta den där, kära vänner. Men kan du inte spela lite av den nu? Har vi tid så kan vi... Hon är 8 över nu. Du kan spela, kanske inte behöver spela hela, men en vers om det är möjligt. Vi kan börja lite på den så. Jag ber att dikten ska stoppa stridsvagnen. Att en dikt av tårar ska hindra en mer. Jag ber att blomman inte viker för kulan. Att en bukett nejlikor ska trösta mot. Jag ber att solen ska lysa på var och en, så att människor kan komma ut ur skyddsrummet. Jag ber att deras avsked inte ska vara sorgen över att lämna livet för att dö, utan att de ska känna frihetens glädje. Jag ber för barnen. Jag ber om fred. Jag ber om fred. Jag ber om fred. Jag ber om fred. Åh, oh, bra. Tack så hemskt. Tack så mycket. Det var ju en lämplig sång att sjunga som inledning på en folk- och fredskonferens. Ja, jag tycker kombinationen också var så bra. Alltså det här med gröt och, och fred. Ja, precis. Det är ju så att vi i Folk och fred också tar upp fred med jorden. Och vi har sett det särskilt viktigt med sådana här frågor om mat och så. Och vi hade en studiecirkel nu där vi tittade lite mer ingående på andra aspekter än de som brukar tas upp, till exempel mat och energi och så. Den lär ni hitta på nätet på Folk och Freds YouTube-kanal. Nu börjar vi alltså då Folk och Fred 2023. Vi hade ju en internationell del på engelska igår
och som vi snart kommer att redigera så att ni kan se den på vår YouTube-kanal också. Det blev ett brett program, deltagare från Ukraina och från Filippinerna och Österrike och Norden och ja, Rumänien faktiskt och Litauen. Många talare från Östeuropa, alltså Central- och Östeuropa. Det kändes väldigt inspirerande som upptakt med en bra bredd. Och nu fortsätter vi 2 dagars program med olika typer av inslag. Och precis som igår så erkänner vi oss förvirrade. Alltså, vi står ju inför en väldigt accelererande problem på många områden. Vi har en levnadskostnadskris där det är ett accelererande bekymmer, inte minst och kanske särskilt i globala syd, men det känns ju av också i Europa. Vi har ju krig och det känns ju mycket påtagligt som ju tas upp i den här sången vi just hörde, men det finns ju på andra håll. Turkiet för ett krig mot kurdisk dominerade områden i Syrien, vi har ett krig i Jemen och vi har en allmän tendens att vi får mer och mer militarisering av hela språkbruket och hur pengar används och så vidare. Vi har ju som alla också vet en riktigt allvarlig kris när det gäller artutrotning, klimatet, men kanske inte minst påtagligt även i Sverige växande ojämlikhet, vilket gör att det blir extra svårt att känna att vi tillsammans ska kunna försöka vända den här utvecklingen. Men det hoppas vi. Och då har vi gett ordet till 3 talare nu som inledning med lite olika vinklingar. Någon som har haft långvarig fredsbakgrund, de kommer få presentera sig själva. Någon som jobbar allt ifrån praktiskt bostadspolitiskt lokalt till att kämpa för kurderna och kämpa för förtryckta folk på olika håll och kanter. Och en som har länge engagerat sig i miljöfrågor men också i fredsfrågor för diplomatiska lösningar istället för att satsa på vapen. Men som sagt, du kunde kanske kort säga någonting inför första inledningen här. Ja, jag tycker att det är väldigt viktigt att få olika aspekter på freden. Och därför så ger jag ordet först till Thomas Magnus. Ja, god morgon. Ska jag presentera mig eller ska jag köra på? Presentera. Vem du är och din bakgrund och ja, vad du har sysslat med. Det tycker jag om att prata om. Thomas Magnusson. Jag har varit aktiv i fredsrörelsen sedan jag mönstrade och därmed fick ta ställning till om jag ville göra värnplikten eller ej. Det ville jag inte göra. Jag sökte vapenfri tjänst och jag nekades det, så hamnade jag så småningom i fängelse för vägran att lyda militära order och att lära mig använda vapen. Sen har jag då varit ordförande i Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen i 6 år. Jag var en gång i tiden kassör i föreningen Journalister för fred, om någon minns den. Jag har varit internationellt aktiv i International Peace Bureau där jag var president i 7 år. Och numera så är jag på höjden av min fredskarriär. Jag är ordförande i den lokala fredsgruppen av Svenska Freds här i Göteborg. Yrkesmässigt så har jag varit journalist i 15 år och sen har jag jobbat i 20-talet år med migrations-, integrations- och biståndsfrågor i Göteborgs kommun och i frivilligorganisationer. Och nu har jag, precis som de flesta av er, firat jul och nyår och varit med om att ringa in den 1000-åriga fredens rike. Det är ju tvära kast mellan Tennysons dikt för nyårsnatten och den svenska verkligheten som vi lever i, som bara kan karakteriseras med 2 ord. Precis som Tord pratade om tidigare, krigshets och fredstystnad. Detta är Putins fel. Det är Bidens fel, det är Trumps fel, det är Stoltenbergs fel, det är Zelenskis fel, det är Ann Lindes fel, det är Ulf Kristenssons och Ebbas fel. Detta är läget.
Så vad gör vi nu? Ja, jag har några punkter jag vill bidra med. Punkt 1. Hur ska man hantera att leva i denna sällsynt militaristiska tid? För det första, det gäller att se upp hur detta påverkar oss själva som individer. För vi påverkas ju av den massiva propaganda som överfaller oss i tv och i massmedia. Och jag vill ta ett enkelt, lite språkligt exempel. Det finns en fras som media försöker plantera: Rysslands folkrättsvidriga krig. Maria Persson Löfgren, Sveriges Radio, som en gång i tiden var min praktikant på tidningen Arbetet i Göteborg, använde den här frasen minst en gång i varje inslag hon gör i radio. Problemet är att jag också hör den frasen användas av företrädare för fredsrörelsen. Men vi har aldrig kallat andra brott mot folkrätten för folkrättsvidriga. Vi har aldrig sagt det om NATOs bombningar. Vi sa aldrig det om NATOs bombningar av Serbien våren 1999. Inte om Turkiets flygbombningar i höstas i kurdiska områden i Syrien. Inte om USAs dödliga drönarattacker runt om i hela världen. Inte om Israels ockupationspolitik. Rysslands krig i Ukraina bryter mot folkrätten, plain and simple. Ändå bättre uttryckt, det bryter mot FN-stadgan som 193 stater har skrivit under, inklusive Ryssland. Punkt 2. Vi måste faktiskt ta hänsyn till hur krigspropagandan i media påverkar allmänheten. Varje gång vi yttrar oss om krig i Ukraina så måste vi tänka på hur djupt påverkad allmänheten är av medias ensidiga bild av det här kriget. Därför, när vi som fredsfolk, folk och fred, då blir vi ju fredsfolk. När vi som fredsfolk känner behov av att problematisera och nyansera i debatten, så kan vi inte bara slänga ut oss några fraser om proxykrig eller något om NATOs löfte till Gorbachev 1989 eller svepande kritik om odemokrati i Ukraina. Det håller inte. Vi måste vara tydliga men försiktiga. Vi måste vara pedagogiska. Utgå från den bild som har planterats hos den svenska allmänheten. Vi måste börja säga, och det är en formulering som jag har lånat från fredsforskaren och fredsaktivisten Jörgen Johansen: ingen vettig människa kan försvara Rysslands krig i Ukraina. Men om vi försöker förstå hur man tänker i Ryssland och hur Rysslands president Putin tänker, så är det lättare att förstå varför kriget startade. Punkt 3. Ifrågasätt de militära experterna i tv och andra media. Vi har väl aldrig sett så många militära experter någonsin tidigare i tv. Jag har en speciell fäbless för en av dem, Joakim Paasikivi. Han ser trevlig ut, alltid klädd i uniform, alltid lika tvärsäker i allt han säger. Och han säger att kriget snart tar slut, att Ukraina håller på att vinna kriget. Han är lärare vid militärhögskolan, så han borde veta. Och jag hoppas att han har rätt, att kriget snart tar slut. Men det finns en del evidens som talar emot. Låt oss titta på några av de just nu pågående krigen som också strider mot folkrätten. Kriget i Syrien startade i mars 2011. Har alltså pågått i snart 12 år. Ingen militärlärare säger i tv när det ska ta slut. Kriget i Jemen har pågått sedan 2015 i mer än 7 år. Ingen slut i sikte. FN beskriver det här som det värsta som sker i världen idag. Vet ni, det dör ett barn i Jemen var tionde minut. I Jemen används den målsökande utrustningen som Saab Dynamics tillverkar här i Göteborg där jag bor. Affärerna går lysande. Företaget har nyanställt 100 och söker efter ytterligare 50 personer att anställa, berättar en nöjd och glad verkställande direktör i lokalradio. Kriget i Mali pågår fast vi sällan hör om det i tv. På Försvarsmaktens sida står det att kriget i Mali har slitit sönder samhället i snart 10 år. Där har funnits svenska soldater under lång tid. I mars lämnade den sista svensken Mali, men enligt uppgift i radionyheterna i fredags morse är det inte för att man har misslyckats, utan det är för att numera finns Wagnergruppen där, en rysk privatarmé.
Sverige arbetar genom EU för att terroriststämpla Wagnergruppen. Men lägg märke till att Wagnergruppen är där av samma anledning och på samma mandat som den svenska militära insatsen på inbjudan av Malis president. Inte en folkvald president utan en president tillsatt efter en militärkupp. Punkt 4. Ifrågasätt logiken i Sveriges militära agerande. Ja, ni hör ju att den militära logiken inte riktigt håller när det gäller Wagnergruppen. Wagnergruppen ska terroriststämplas, men det Sverige gör i Mali har varit helt okej. En annan logisk kullerbyta av Sveriges kloka regering och riksdag är att godkänna vapenexport till Turkiet som för krig mot kurderna i norra Syrien, vars soldater Sverige har gett militär utbildning till under flera år. Punkt 5. Vi måste också tala om vad den pågående upprustningen kostar. Någonstans i bokhyllan som ni skymtar bakom mig finns boken Det befästa fattighuset som kom ut 1913. Det är konsensus bland politiker och media att tiga om detta, att inte tala om hur de här 51 miljarder ökning av militärutgifterna ska finansieras. Men vi vet vem som ska betala. Det är du och jag. Det kommer att ske genom att skatterna höjs eller att pengarna tas från vården, från skolan, från omsorgen. Från trygghet och säkerhet i vår lokalmiljö. 51 miljarder kronor varje år. Punkt 6. Tänk också på våldet i vår närmiljö. Man säger att våld föder våld. I nyheterna hör vi mer om våld än tidigare. Världsledarna har allt mer aggressivt språk som speglas i media. Biden, Putin, Zelensky, Stoltenberg plus våra svenska statsministrar, vare sig de är blåa eller röda, och andra ledande svenska politiker. De talar om krig och våld som enda lösningen. Lösningen på krig är en militär seger. Den starkaste och mest beväpnade har rätt. Och våldet i närmiljön har ökat. Antalet döda i gängvåld, i knarkhandeln, i de så kallat utsatta stadsdelarna har ökat i Sverige. Visst finns det ett samband mellan det våld som är acceptabelt och prisas av våra politiska ledare och det våld som utövas av unga, utsatta människor. Krigshetsen på toppen av samhället får effekter på de unga. Sista punkten. Vårt svar på allt detta. Fredskultur. Den svenska fredsrörelsen har gamla anor. Den 2 april kan vi fira att Svenska freds- och skiljedomsföreningen fyller 140 år. Jag ska lyfta bara ett enda exempel ur den svenska fredsrörelsens historia. Det handlar om den resebyrå som en gång i tiden startades av Svenska Freds. Man tänkte att människor måste mötas över gränserna. Vi måste träffas och vi måste tala med varandra. Det är första steget mot fredlig samexistens. Resebyrån hette Ungdomens Resebyrå. Den hade många framgångsrika år innan den såldes och fortsatte leva under ett annat namn. Idag vill inte politikerna att vi ska tro på att mänskliga kontakter över gränserna är viktiga. Jag tycker det är fel att ryska idrottsmän inte får delta i tävlingar, att alla kontakter med ryska kulturarbetare har avbrutits, att turism från Ryssland och vanliga kontakter med ryssar ska undvikas. Om ni därmed så har jag använt, tror jag, min utmätta tid. Och om ni vill veta mer om fredskultur så kan ni googla på manifest för icke-våld och fredskultur som UNESCO publicerade vid sekelskiftet och som fick stöd av miljontals människor. Det handlar om både fred på jorden och fred med jorden. Och en läsvärd och inspirerande text. Hittar ni den inte så mejla mig så skickar jag. Tack som lyssnade. Tack så mycket Thomas. Och
Jag kan ju varmt rekommendera en annan föreläsare på en militärakademi. Som då börjar man undra vad som hänt med Sverige. Och det är österrikiska Bundeswehr som har rapporterat regelbundet om kriget i Ukraina på ett väldigt sakligt sätt. Där man både ser på förluster på bägge sidor och som en naturligtvis militär kan beskriva vad som gjort att både framgångar och motgångar, framgångar för ukrainska sidan till exempel, men inte ensidigt utan ser vad som sker egentligen. Men samtidigt kan mycket emotionellt växla från det sakliga till en tyst minut för en av hans vänner som var ukrainsk militär och just hade dött i samma kris som han hade haft gemensamma uppdrag med. Alltså, det är neutralt Österrike och det är så man kunde förvänta sig att även militär i Sverige uppträdde på ett sakligt sätt, även om man kan markera just den övergången som den här föreläsaren då som leder mycket av undervisningen ledde i alla fall på Österrikes militärakademi då. Så det är fullt möjligt, det är inte så att det inte finns, det går mycket väl även att militärer kommer med kloka synpunkter, det viktiga är ju sakligheten så att säga. Så tack så hemskt mycket Thomas för detta. Och vi kommer försöka samla så mycket länkar som möjligt efteråt här om fredskultur och även den här typen av vikten av, som du påpekar, inte bara repetera så att säga vissa punkter så att säga, utan försöka se den här konflikten ut ur ett bredare perspektiv och uppmärksamma sådana här poänger som du har pratat om. Det är ju lustigt till exempel hur vi förut pratade om propaganda och nu plötsligt, och då visste alla att propaganda kommer från alla håll och nu heter det desinformation och det sägs bara komma från ett håll. De här underliga förskjutningarna som sker. Men tack så hemskt mycket. Vi kommer alltså att ha de här tre första inläggen först och sen släppa diskussionen fri. Och nu är nästa talare, jag hoppas att vi hade tänkt rätt här, Ann-Margarete Liv. Okay. Som ju då är, har en liten annan vinkling och gärna får presentera sig själv. Är du där, Ann-Margarete? Ja, jag är faktiskt. Oj ja, nu försvann din röst här. Så. Hör ni mig? Nu hör vi. Nu hör ni, vad bra då. Ja, jag trodde att jag skulle koppla upp mig kvart över för att jag fick en ilsket samtal från Inga-Lill här. Kopplade snabbt upp mig. Men du kopplar bort dig själv så vi ser bara munnen. Så! Måste jag hålla så här? Ja, men ja då ser vi dina vackra glasögon. Jo, jag kan väl börja kort och presentera mig. Jag heter Ann-Margret Liv. Jag har en bakgrund i politiken. Jag var borgarråd i Stockholm bland annat, ansvarig för bostadsfrågor. Jag var också under många år ordförande i Vänsterns internationella forum. Jobbade då med främst kvinnoprojekt, både i Asien och i vad heter det, Latinamerika och på olika platser. Vi försökte också med fredsprojekt i Afrika, i Somalia med ganska... Det lyckades inte kan man väl lugnt säga. Det var väldigt svårt. Men nu är jag ordförande i Hyresgästföreningen på Järva. Och det här våldet som min företrädare pratade om är väl att de här unga männen som skjuter varandra, de skjuter varandra runt min lägenhet här ganska friskt. Så att det här våldet finns i vår vardag också, inte bara internationellt och i Europa. Och jag precis håller med Toban som pratade att det här våldet, det har ju många orsaker, men självklart så påverkas den här våldsretoriken som vi hör varje dag i media och i tv. Den påverkar också samhället i Sverige, lokalsamhället och unga män med problematisk bakgrund. Men jag ska börja med vad jag ville prata om och det är ju först, temat här var ju var är vi idag? Och som jag ser både lokalt och internationellt med mina vänner i Asien och Latinamerika så är det klart att det var länge sedan jag har varit så, ska jag säga, rädd
för hur det ser ut i världen idag. Här har vi pratat mycket om Ukraina, vilket är jätteviktigt. Men vi vet ju också att överallt i världen finns det krig. Om vi pratar om kriget, om vi tittar på Asien, är det någonstans i världen som man rustar upp nu så är det i Asien. Både USA och Ryssland levererar i mängder vapen till alla länder i Asien. Och det handlar inte bara om Kina hotar Taiwan, utan Indonesien rustar upp, Taiwan, eller Malaysia rustar upp, Filippinerna rustar upp. Alltså hela Asien är också en krutdurk, och där kan det uppstå konflikter som kan leda till storkrig. Ann-Margret, du försvinner, dina ögon kapas. Ja, men jag försöker, Tor. Jag försöker, men jag hör inte. Det är bra. Okay. Så jag menar, vi är ju ofta väldigt Europa-fixerade, inte hela fredsrörelsen, absolut inte. Men om vi tittar på debatten i Sverige eller i media och så vidare, så är det ju väldigt Europa, att vi är oroliga för Europa med rätta. Men det är andra delar av världen som det kan hända farliga saker, och det är verkligen krigshetsen också trappas upp. Och sen tror jag in på, eftersom jag har varit ordförande i en kurdisk förening i många år och också har jobbat med kvinnofrågorna i turkiska delen av Kurdistan, så vill jag naturligtvis ta upp det hotet. För att samtidigt som vi då fördömer Putin dag ut och dag in med rätta, för det som har hänt i Ukraina är mot folkrätten. Men Turkiet bryter mot folkrätten varje dag. Varje dag bryter de mot folkrätten, både när det gäller internt mänskliga rättigheter och alla de bomber som man skickar till Syrien, alltså till kurdiska delarna av Syrien. Varje dag mördas någon person i de kurdiska delarna av Syrien, varje dag. Och flera kvinnor som jag känner inom kvinnorörelsen, och man kan inte säga att det finns en fredsrörelse där, för där är det ju motståndet som gäller, kanske inte fredsrörelse på det sättet som vi pratar om. Flera har ju flytt, alltså de gömmer sig, för det är livsfarligt. Man är speciellt ute efter kvinnor. Så att den här brottet, vi pratar väldigt lite om det här i Sverige. Det är enorma krigsbrott som sker. Och sen internt i Turkiet ska vi inte tala om det. Jag fick för några dagar sedan meddelande att en av de få av mina bekanta i den kurdiska delen av Turkiet, alltså Diyarbakir Ahmed, hon fängslades och sitter nu fördes till, inte ett fängelse där hennes bekanta kan besöka henne, utan till ett fruktansvärt fängelse i Ankara. Alltså den terror som pågår inne i Turkiet mot de som har arbetat med fredsfrågor, mänskliga rättighetsfrågor och så vidare, den är total. Så att det här är ett land som, med det svek som är idag från svensk regering, är så att jag personligen mår illa. Jag trodde aldrig att detta skulle hända i Sverige. Att en svensk regering, och det var socialdemokrater faktiskt som initierade detta, skulle skicka vapen till Turkiet och faktiskt stödja en diktator som Erdogan. Det är väl en av de sakerna som har upprört mig väldigt mycket. Och där tycker jag också att vi som arbetar inom fredsrörelsen har ett stort ansvar. Men även här pratar vi om vapenexport. Vapenexporten som USA och Ryssland ägnar sig åt i Asien är katastrofal, och till andra delar av världen. Den vapenexport som Sverige ägnar sig åt till Turkiet är fullständigt oacceptabel. Sen tycker jag att vapenexporten har ju en annan sida också. Det är precis det här som vi pratat om och som Thomas också tog upp. Var hamnar de här vapnen sen? De vapen som unga män i mitt närområde skjuter ihjäl varandra med, de kommer från Balkankriget. Alltså vapen från Balkankriget forsar in i Sverige. Du ser barn här som har skyddsvästar som är 13 år. De har vapen. Det är jättelätt att få tag på vapen. Så den här eskaleringen av vapenindustrin är ju också någonting som vi i fredsrörelsen kanske skulle prata mer om, eller skriva mer om och uppmärksamma mer om. För ju mer vapen som produceras idag, ju mer vapen kommer också att strömma in till oss. Alltså det som händer i Asien, det som händer i Syrien, det kommer också att påverka oss. Inte bara retoriken som Thomas pratade om, vilket är jätteviktigt. För varje dag nu så är det våldsretorik i media överallt. Och sen om vi ska gå in på klimatet,
så har vi ju en regering som förnekar klimat. Alltså det är ju fullständigt absurt. Du har en regering som inte i princip inte erkänner att vi har en klimatkris. Och då pratar vi om, ja vi har översvämningar i Europa och titta vad hemskt det är med alla skidorter där det inte finns snö. På Afrikas horn är det svält. I Afrikas horn, och jag hade kontakt med några somaliska vänner, de samlar pengar. Vi skriver inte ett ord om det i svenska medier. På Afrikas horn svälter också barn ihjäl varje dag. Det är fullständigt fruktansvärt. Och i Indonesiens övärld till exempel börjar öar att försvinna. Alltså öar sjunker, de finns inte längre och folk bor där. De är fiskare och så vidare. Så jag tycker att det här internationella utblicken, ja, jag tycker att vi som arbetar med de här fredsfrågorna, miljöfrågorna, vi är ju medvetna om det här. Men nationellt i Sverige så skrivs ju väldigt lite om det här. Är någon av er som har hört om svälten på Afrikas horn? Jag tror att ni kanske som är engagerade, men folk i allmänhet. Jag frågade min syster i Värmland, har du hört? Hade ingen aning. Alltså det här fruktansvärda som pågår i världen, det är väldigt, väldigt skrämmande för mig. För det behövs så väldigt, väldigt lite innan ett storkrig kan bryta ut. Men då kommer min fråga då, som är till mig själv faktiskt och till alla oss. Vad gör vi i freds, vi som är freds- och miljövänner, vad gör vi idag? Vad kan vi göra? Jag tycker det här namnet som med fred på jorden, fred med jorden, det är väldigt träffsäkert. Det är väldigt rätt. Men vad gör vi i praktiken? Hur kan vi nå ut till människor utanför våra grupper? Det är som en vän, jag tror det var från Finland, när vi diskuterade Rojava på ett annat möte, sa att vi är inte 68 längre. Vi kan inte få de här stora demonstrationerna. Det är inte 80-talet med de stora fredsmarscherna. Vi har inte de här stora protesterna som var i början av Irakkriget. Men vad kan vi då göra? Jag menar att vi ändå, och det kanske den här konferensen kan ge lite svar på, för jag sitter naturligtvis inte inne med de svaren. Men till exempel när Afrin anfölls av Erdogan för några år sedan, då gjorde vi en stor demonstration i Stockholm. Det kom 5000 personer. Så jag menar, jag tycker inte att man ska se att det är hopplöst. Men samtidigt så måste vi ändå fråga oss inom fredsrörelsen, eller inte inom fredsrörelsen, men alla vi som på något sätt arbetar för demokrati, som arbetar för klimatet, som arbetar för freden. Hur kan vi göra när vi lever i ett samhälle som Thomas beskrev förut, hela media präglas ju av den här krigsretoriken. Där det inte finns ett internationellt engagemang. Där du inte kan få ut tusentals människor i ilska som protesterar. Vad är vår roll? Vad är vi vår roll då som mänskliga rättighetsaktivister, som fredsaktivister, som klimataktivister? Jag skulle ju önska att freds- och klimatrörelsen ändå kunde, och de olika organisationer, även om man tycker olika om olika saker, om man har olika ingångsvinklar, man vill göra olika saker, skulle vi kunna samlas till någon enormt stor manifestation. Jag tänker på fredsmässan i höst till exempel. Skulle det kunna bli en enorm manifestation där massor av organisationer deltar? Och där vi kan på något sätt, jag är ingen expert på detta, men på något sätt då nå ut även till människor utanför våra organisationer som förstår allvar. Du kan komma till fredsmässan. Ja. Nu försvann du din röst. Men nu är jag här. Jaha, det är du. Uttryckte jag mig fel på det eller? Nej, det var bara att du försvann ett tag. Jaha, ja. Okej. Men, så jag skulle egentligen vilja öppna en diskussion om det här. Hur ska vi göra? Hur ska vi arbeta för att kunna nå ännu fler människor och faktiskt påverka politiken, för nu är ju politiken i Sverige, det är ju som att prata med en vägg. Det är fullständigt dödstyst från den regering vi har idag när det gäller både klimat och när det gäller fredsfrågor och när det gäller NATO. Och jag har gjort över med mina 10 minuter tror jag ska avsluta snabbt. Men i det här arbetet då för fredet och klimatet mot kriget så är ju också NATO-frågan en jättefråga. Men
Och folk anser ju då, ja men det är avgjort, det är klart. Är det verkligen det? Är det avgjort? Inte för att jag vill bli beroende av Erdogan för att vi inte ska gå med i NATO. Det är helt absurt. Men är NATO-frågan helt 100% avgjord? Det är ju också en fråga som jag skulle vilja diskutera i den här panelen eller under de här dagarna. Då avslutar jag med det. Tack. Tack Anna-Greta. Du tog upp viktiga saker. Och tack så mycket för att du gjorde en kommentar om att vi planerar en fredsmässa i oktober 2023 detta året. Mm. Då vi hoppas att vi får många deltagare och många aktiva. Tack Anna-Greta. Ja, och då har vi fått en lite annan aspekt på det här med läget nu. Det är just vad syftet att blicka ut och få tre olika perspektiv. Och därför har vi också bjudit in Jonathan Feldman som ju är ekonomhistoriker i Stockholm och som tidigt har gått in mycket i den här diskussionen om miljö, klimat och omställning, men nu också mycket kring fredsfrågan, och han förordar detta med att ha en diplomatisk roll snarare än att bara satsa på mer och mer vapen. Han förstår svenska så att det är inga problem så, men han kommer att tala på engelska. Vi har tyvärr inte resurser, ofta kan man ju till och med skapa via Zoom och sånt där simultan, alltså direkt översättning. Tyvärr har vi inte lyckats med det. Vi hoppas att det är många ändå kan följa hans syn som vi hoppas blir en bra komplettering innan vi inleder. Ja, innan vi tar en gemensam diskussion. Så Jonathan, take the floor. So, first, can you hear me properly? Om vi lyckas få in honom här. Are you there? Hello. Oh, where am I? Wait a second. Yeah, hello. Yeah, we'll wait. Hello, can you hear me? Okay. Now there's a nice flower. Can you hear me? Yeah, but not very well. Maybe it's something in your audio is not correct or so. Does it work now? Yes, now it's perfect. Okay, all right, sorry. Let me just try to... I think everyone is tolerant with these practical problems. We are learning. I'm trying to test it. No. Can you hear me now? Yes. And we can see you as well. Okay, sorry. Okay, so let's see a bit about my background. I have worked in WASH. My dissertation was on the diversification or conversion, you could say, of defense firms into civilian production in the United States. And prior to that, I worked in Washington, D.C. for the National Commission for Economic Conversion and Disarmament. We supported general and complete disarmament and conversions of the defense industry there. And also had contacts with people around the world in Russia, Sweden, and elsewhere. I came to Sweden in 1997 to study how to diversify or convert the Swedish military industrial complex. I was based at Tebete in Linköping University. In 2009, I organized the Green New Deal conference, where we had political leaders, entrepreneurs, environmentalists, and labor leaders. And since the peace movement could not offer us a speaker about conversion, since by that point it had gone out of fashion in some circles, I had to use my students, which is an important point. So I've written about or been interviewed about 20 times, things I've written, different places in Counterpunch, globalteaching.com website, DN, and I even made it to a report to talk about the breakdown in the diplomatic innovation system here. So that's the background. The next point is I'd like to say that there's nothing new here. In many ways, there's some things new, but a better way to put it is that a lot of things are not new.
According to my calculations from 2009 to 2021, after Russia had systematically bombed Chechnya and laid key cities like in Chechnya to waste, Sweden proceeded to purchase oil and other products from Russia, the equivalent of 8% of Russia's military budget. So despite Chechens dying and their cities being laid to waste, Sweden imported billions and billions of dollars of resources for Russia. Now, apparently, the situation was viewed differently, so that we should do less of this importing. But the question is, what was happening during the Chechnya war? Why was Sweden paying for 8% of Russia's military budget? If we go to the present, I was in New York recently, which is why I'm sort of jet lagged, but I'm still here. And there was this big expose. I don't think you can see it with the focus. I'll try to change it. But anyway, it was in the New York Times that it was called Putin's War. And it showed the systematic breakdown in the Russian military machine. So we have been lied to about Russia's military capacities. Things were so bad in Russia in terms of the military capacity that they were using Wikipedia instructions for military equipment. And this expose in the New York Times on December 18th, 2022, a special section called Putin's War, which you can find online if you subscribe, shows this breakdown. And then none of this really has appeared in the mainstream Swedish media. Instead, we've been basically misled by various so-called experts about what's going on there. The problem is that we have various political systems and economic and cultural and media systems which lie behind the lies. Here, let's get rid of that here and see if you can see this now. This is what it looks like, Putin's war. If we go back to the several decades ago, C. Wright Mills wrote this book called The Power Elite, called Makteliten, translated in Swedish. He talked about the military-industrial complex, the linkage between corporate, military, and political power. And to that, we must, of course, add the media. But we have systematic barriers that limit the power that peace groups have compared to militarists. So we can start with the economic system. There's a lot of patronage system, not only economic support for the war industry, but there's support for various kinds of research, not for explicitly anti-militaristic research. So any academic who wants to go up against the military system is systematically disadvantaged by the agenda of foundations. You don't even have to go to Saab Aerospace. You can start with the foundations. Next, we have the political integration into the military system. So one of the, if you go to the Swedish historians, one of the key things they talk about is the Social Democratic Party gained legitimacy by making deals with the military enterprise. That's how they kind of gained legitimacy. There was that pamphlet that was mentioned in the beginning that was very, very important by radical social democrats. But they lost. Those were the losers. The media has played, as was mentioned earlier, systematic propaganda role. Some people like me occasionally slip through, but we have handlers. So when I went to the Soviet Union for a conversion conference, I was followed around with a handler. So when I spoke at SVT, they gave me a handler from the Defense University who was there to contradict what I said. Although when other experts speak, they do not have handlers. I think that's very interesting. We have problems of the university, media, all these institutions integrated into the military industrial systems, universities getting research funding from the military. So there's a lot of problems here in terms of power. In order to confront this, I also have studied peace culture, and I've tried to examine the spaces that have opened in places like the United States, to a lesser extent Sweden, for a disarmament, anti-militarist consciousness. So, for example, one key moment was when one of our prior leaders of the government, Statsminister,
who was the head of Mittal at the time, and he was a key force in the Social Democratic Party against the women, Social Democratic women and student. He was a key voice tied to the defense industry against supporting Omstelne or conversion. And so there's been this fragmentation of the Social Democratic Party, and we see even left Social Democrats were backing this war. People who had previously opposed a NATO entry, key left Social Democrats in places like Aftonbladet and Reformista decided to go above this using facts and logic that made absolutely no sense, which I've analyzed on the website I have there, Global Teachers. So one must ask oneself, if they can do it, I mean, then, you know, the right, we expect right-wing and conservative people to do it, but then there were aspects of the left that integrated themselves behind this conflict. So, for example, etc., founded by Johan Ehrenberg, which seemed to be a very reliable source, published a letter critiquing Noam Chomsky, which I responded to with Noam Chomsky there in Counterpunch. So they translated a letter based on all kinds of falsehoods into etc., into left media. So things are a lot worse than just the mainstream media. It's even the left media has aligned itself behind militarism. And that's because there's a weak anti-militarist consciousness in large parts of the left. And so I have affiliated myself with people in the United States and others who have been the anti-left militarists. And one of the key figures here is this person who I worked with for about 17 years, Seymour Melman, who worked closely with Inga Thorsson to support conversion in Sweden, the United States, Britain, and elsewhere. And in this book, The Demilitarized Society, he talks about a program for general and complete disarmament, as well as conversion of defense industries, alternative budgets. So what do we do about all this? Well, we have to develop the deep institutions and networks and coalitions that allow us to fight militarists. So in the peace dividend in 1990, we brought together labor unions, we brought together anti-interventionists, we brought together peace groups. We had Barry Commoner, the same Barry Commoner from the 1972 conference in Stockholm on the environment. We had Seymour Melman, Marcus Raskin. We tried to link peace, environment, some business interests, and others. We need to build broad coalitions. We have the problem of the ethnic integration, all the money that's subsidizing Linköping could be subsidizing development in places like Rinkeby and Järvafältet. We have a Martin Luther King Prize, in, I think it's dispensed by a group in my neighborhood here in Bromma. But we don't have Martin Luther King politics. Some of this was alluded to. You know, we have the trade-offs between housing and money in the military. These were talked about. So we have to build coalitions where we link labor, environment, peace, immigrant background communities, or so-called new Swedes. All these things have been fragmented. They're integrated by political parties in a rather superficial way, as Simone Weil, the French philosopher, pointed out. And we must create these integration systems. It's possible to organize in the internet things like town meetings or teach-ins where you bring together multiple communities in place. This is something that I've done, two global teach-ins that I've organized. We have to use the media to do this. We have to have canvassing systems. Nobody from the peace movement is showing up in my university canvassing. You know, we see Amnesty International or Doctors Without Borders show up at the university. Nobody's showing up. So we have to have a different way to organize. It needs to involve a deeper integration into the university as a political organizing space, as well as the media and other institutions. People who have been deep thinkers about this in the US context, and we've had Swedish equivalents, have argued that we need to build new kinds of institutions, new kinds of media institutions. You used to have, for example, the biographer of Inga Thorsson used to have a radio peace program on Swedish radio. And one of my students investigated, and then Sveriges Radio says, no, we don't need that, but actually you do. So you had this peace radio space, and that disappeared. So we have to reinvent these new institutions. It's clear that one reason why left social democrats gravitate towards militarism is because they respond to the balance of forces. And these balance of forces are based on how institutional power is organized. So if you do not organize institutional power for disarmament, you won't get it. And so we must build these new institutions. And people like Paul Goodman in the United States, Inga Thorsson in Sweden have offered what I,
and others have called a social economic reconstructionist perspective. We have to build new institutions. As it is, the alternative institutions of study circles, folk high schools, and others that were somewhat aligned against anti-militarism, and you can only go to Östermalm subway stop and you can see these names of people, Ellen Wagner and others who build up these kinds of institutions. We must reinvent and build these institutions, otherwise we'll keep losing and losing and we'll have this old story repeat itself over and over again. Thank you. Tack så mycket, Jonathan. Det är, tror jag, oerhört viktigt med det här perspektivet du för fram, att det måste finnas stark organisering för nedrustningsintressen och så. Och lite grann känns det som att det är på gång att byggas upp det. Ett av de här initiativen är ju Internationella fredsbyrån och Internationella fackföreningsrörelsens arbete tillsammans med Palmecentret, Olof Palme International Center för gemensam säkerhet, men där man också tar upp mycket det här med rättvis omställning. Det känns ju som att det har skett ett radikalt skifte. Det var självklart för att som socialdemokraten Hans Palmstierna pratade om plundring, svält, förgiftning. Som om det handlade om att ändra hela världsordningen och där vi var delaktiga. Det var inte de andras fel helt och hållet, det var faktiskt vi själva som hade en viktig roll att förändra den här världsordningen och spädde på om vi inte försökte komma någon annan väg framåt. Och det är det här som känns idag, att man helt och hållet börjar förlora förståelsen av den egna rollen. Och lite grann att man också skiljer helt och hållet, som om det skulle gå att kunna skilja på klimat- och miljöfrågan och fredsfrågan. Det går ju inte. Samma sak med sociala ojämlikhetsfrågor. Och det, jag blev intervjuad nyligen av tidningen Brand som undrar hur kommer det sig att ni startar en anti-kärnkraftsrörelse mitt i oljekrisen? Då sköljer man ju på oljeshejker som är ondskan i världen. Men det gick på den tiden just därför att den förståelsen, plundring, svält, förgiftning, och att det också handlade om att stoppa krigen, den var lite självklar hos många. Inte minst till exempel Per Anders Fogelström, då varande ordförande i Svenska Freds- och Skildomsföreningen. Det var självklart att prata om att vi borde lägga över hela militärbudgeten på att få till en fredlig utveckling i världen. Och det är väl mot det på något sätt vi måste komma vidare. Och det är därför det här intressanta, att när vi säger fred på jorden och fred med jorden, så tycker vanliga människor, ja men det låter ju bra. Och i rörelserna, ja men det är väl samma sak. Men däremot möter det jättestort motstånd i de här institutionella sammanhang. Det ska ju vara olika frågor och det ska inte ha med varandra att göra liksom. Så att jag tror alltså att det här sökandet som var meningen med de här tre inläggen, att det kan vara då en bra upptakt för att vi nu tar och diskuterar. Jag vet inte om ni vill kommentera varandra kort, eller vad säger ni? Eller ska vi släppa in publiken på direkten? Ja, där jag såg ett nickande där. Då är det så. Thomas. Ja, men vad bra. Då ska vi highlighta Thomas där. Så att, nej, jag ville bara nicka också, men ja. Ja, okej. Okay. Då ska vi se om, då är det så, jag hoppas att fler och fler vet hur det här fungerar. Att man kan hitta nere på, i menyn, där det står reactions. Där kan man då hitta en sån där knapp. Man trycker på den, då står det raise hands. Och då kommer en sån där handuppräckningshistoria upp i ena hörnen på er. Då är problemet att det är så många, så vi kommer att ha lite bekymmer med att hinna se er. Vi har kanske hjälp någonstans ute i Rättvik eller så också, men vi ska försöka hålla. Men så vitt jag vet så brukar det dessutom komma upp i ordningen, så att vi ser igen om ni räcker upp handen, så brukar det komma högt upp. Mm. Första namn. Ja, så att förhoppningsvis helt enkelt så är det fritt fram nu att kommentera inledningarna och
Och vi har ju en, ja, vi har faktiskt tid på oss. Vi tänkte just det att det är ju en viktig sak, den här traditionen i Sverige med folkbildning, att vi tillsammans utbyter erfarenheter och försöker hitta, så att säga, vägar framåt. Jag tycker vi ser Gunnel Bergström att räcka upp handen där. Eller, det har du på väggen bakom. Det var en markör vi hade som var ute och rörde på sig, eller, som gjorde att det blev fel. Även ni alla så chockade över detta och den här allmänna chocken som ju Thomas har pratat om, att vi är lite ställda i den här situationen när det tycks bara finnas en enda diskussion som är möjlig att föra. Så att man blir lite mållös, heter det väl. Ja, Thomas är inte mållös i alla fall. Nej, jag vill anknyta lite grann till Jonathan. Och alltså, det har ju han berättat, alltså, vi gjorde ju i Sverige en utredning om den här omställningen från militär, från det här systemet och en conversion, så att säga, va? Och vi har också, jag har ju varit med för länge i fredsrörelsen på något vis. Jag har ju aldrig hittat liksom the exit door. Så att, men det gjordes ju till exempel en utredning om civilt motstånd och icke-militära motståndsformer. Officiella statliga utredningar om detta för Sveriges del, va? Som är också helt bortglömda nu. Va? Det finns väldigt mycket material som har gjorts, alltså officiellt, inofficiellt. Och det känns ju väldigt märkligt att så fort någonting bra händer så glöms det bort väldigt fort, tycker jag. Och så börjar man om från början igen. När Jonathan pratar om conversion och så vidare, jag lyssnade för inte så länge sedan på någon som har studerat det som ju var i fokus väldigt mycket från den tiden, Lukasarbetarna i England. Och man fick ju, liksom gavs ju intrycket på den tiden av att det handlade om att det var industrier som skulle läggas ner och så skulle man hitta alternativ sysselsättning för arbetarna. Men i Lukas var det ju inte alls det som var drivkraften, utan det var ju arbetarnas vilja att slippa jobba med sån skit som att tillverka vapen som skulle döda människor runt om i världen. Tack. Ja, det var en viktig fråga, det med omställning från militär produktion till civil produktion. Och det varade ju ett antal år i England, men nu är det borta igen. Men det har ju också varit några försök i Sverige, bland annat uppe i Värmland. Jag kommer inte riktigt ihåg vad företaget hette, men det var också bara en kort historia. Så att det är väl inte lönsamt för dem, utan det är mer lönsamt att tillverka vapen. Tack. Ja, okej, Anna-Margaret. Det ljudet är inte på. Ja, nej. Det är ju en jätteviktig diskussion, och jag vet ju, jag och ni alla vet bra som har gjorts inom fredsrörelsen och miljörörelsen i Sverige under många, många, många år. Men idag är det, tycker jag, att det är en ganska svår situation. Jag tycker inte att vi når ut med de budskapen som faktiskt borde skaka om folk. Och det här med folkbildning är jätteviktigt. Nu har vi en regering som faktiskt stryper folkbildningen, som skär ner på folkbildningen. Hur ska vi då bygga upp en folkbildning? Det måste ju ske utan pengar, utan resurser. För att de resurserna som nu finns till folkhögskolor och studieförbund och så, de kommer att minska verkligen drastiskt. Men en fråga som jag skulle vilja att man lyfter, och som jag kanske är skyldig att lyfta själv, det är ju det här med, tyvärr har ju alla partier gått med på det här ökade försvarskostnaderna. Alla partier har gått med på det. Det jag skulle vilja se, om man använder de pengarna till att bygga bostäder. Jag vet ju att det är en jättestor fråga. Folk är trångbodda, folk bor på gatan, hemlösheten ökar och så vidare.
vad kan man använda de här pengarna som man då satsar på försvaret nu till att bygga upp välfärden? Sådana saker skulle människor kunna förstå. Alltså det är sådana konkreta saker som jag tror att det skulle föra ut. För nu är det ju mest som folk bara, okej, några miljoner till försvaret och så där. Det är liksom ganska, man ser inte kopplingen mellan försvaret och välfärden. Så det är en fråga som jag tycker att man ska lyfta, och det kan jag känna att jag kanske är skyldig själv att göra det. Tack. Tack då, Stig. Jag ser Lena där i bakgrunden också. Ja, tack. Jona, jag tycker det var mycket intressant, och jag håller väl med om det som har sagts, även om jag inte förstod allt som sades på engelska. Men nej, jag tänkte säga att det är väldigt viktigt att fortsätta med opinionsbildning, och när det dras ner pengarna då till det. Det är viktigt att göra sig oberoende av det. Jag kan bara peka på det lilla exemplet i Helsingborg med enhetsgruppen, där vi har bestämt från början att inte ta emot några som helst offentliga bidrag, alltså samma princip som Folket i Bildkulturfront har. Och det är allt inte perfekt för det, men ja, så ordnar vi då diskussionsmöten varannan vecka och så, och om alla möjliga ämnen. Det är ett sätt, men jag tycker det är viktigt att se hur allting det här hänger ihop. Va? Och när det gäller Ukraina-kriget och många andra krig, att se den komplexa bakgrunden. För det är ju så väldigt många som inte har följt med i bakgrunden till det kriget, som bara reagerar mot Ryssland, och naturligtvis kan man reagera mot Rysslands krig, men det är ju också så tokigt från andra sidan att reagera mot bägge, både USA och NATO, och hur Ukraina förbjuder en massa partier och allt möjligt. Och sen nämnde då du Tord Per-Anders Fogelström. Jag var ju med i fredsrörelsen under större delen av 60-talet. Gick ur Svenska Freds 1972. Jag var lite trött på att man inte ville se för mycket stora sammanhang. Per-Anders Fogelström hade många bra egenskaper, absolut. Men jag minns också hur jag och någon annan drev fram en motion om att vi skulle ta ställning mot atomkraft, även mot den så kallade fredliga atomkraften, var kopplingen till kärnvapen. Vi lyckades få igenom motionen, men sen, och att man skulle informera om det och så. Men sen hände ingenting mer när Per-Anders Fogelström var ordförande, va, tyvärr. Nej, jag var då väldigt kritisk mot Per-Anders Fogelström, men han har väldigt många bra sidor. Och jag kom också att tänka på en sak, det var väl Thomas här som nämnde om Erdogan lite. Jag tycker man kan se, han har både dåliga och bra sidor. Det han gör mot kurder och mot inhemsk opposition och kriget mot Syrien är fruktansvärt. Men han har försökt agera medlare i kriget mellan Ryssland och Ukraina, till skillnad från vad alla i väst gör, som bara vill skicka vapen. Va? Så att och vi kan se på en sån som Olof Palme. Han var ju utmärkt på många sätt när det gällde internationella frågor och protestera mot krig och förtryck och sånt. Men han var ju den person i Sverige som mest såg till att Sverige fortfarande har kärnkraft, tyvärr. Va? Och en sak i utrikespolitik var han inte bra på. Han brukade åka omkring och stödja andra broderpartier i deras valrörelser. Men när Michael Foot, jag tror det var 1983, Labour-ledare, gick till val på att det första beslut jag kommer att ta, det är att skrota de brittiska kärnvapnen. Han fick inget stöd av Olof Palme. Så jag tycker Palme har gjort väldigt mycket bra, men också en del dåligt. Det kan vara så med många grejer, både bra och dåliga sidor. Man måste kunna se bägge. Ja, och sen se sammanhangen. Så vill jag också bara avsluta med att säga att jag har skrivit ett häfte som heter Ändra systemet, inte klimatet, men hur, på 100 sidor. Jag ska skriva
i chatten här hur man kan läsa det för de som vill det. Tack för ordet. Ja, jag kan väl meddela i det här sammanhanget att jag har personligen mottagit i min hand en utmärkelse från Per-Anders Fogelström, ett pris från Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen för det engagemanget jag och andra hade mot kärnkraft år 1975. Så någonting hände, så att säga. Men det här är ju historia. Och frågan är ju nu idag hur vi kan se på situationen nu. Jag hoppas, Jonathan, att du sett frågan i chatten här om Chomsky. Yeah, two things. So on the Chomsky question, his general position is that the Biden administration is a key factor in whether we have peace negotiations or not. And apparently the U.S. has decided that since their weapons are so effective, they can go ahead and not have them. So the issue that has not shown up in the Swedish media is whether the U.S. has a role. Because all you have to do is demonize Putin, who should be demonized, but not to the point where you have what I would call surplus demonization, where you don't have any negotiation. So this is not part of the Swedish debate, the fact that the U.S. is not really facilitating the peace negotiations, but is facilitating the arms transfers. It all has to do with the way in which Putin is demonized to the point that you obliterate the idea of having diplomacy, because that's supposed to be old-fashioned. And everyone is what I call late-time converters. They're converting to this idea of the demonization, but they were nowhere, as I said earlier, when we were paying for Russian weapons. You know, at one point, Germany and France were sending weapons to Russia, okay, not that long ago. So the whole thing is rather absurd. I wanted to bring up another point, which has to do with the creation of networks and civil society. You see, this country has had a very rich history with study circles and government funding of peace groups and all the rest, but this has been a double-edged sword, because when you had the Palma tendency, you had on the one hand Palma kind of let go some, I mean, sort of had a peace with the military industrial complex, but was kind of against war. It's kind of a double-edged sword, but now groups that are doing study circles fear that they may lose their budgets and may even go out of existence. So one has to create an alternative financing model. This is extremely important. And so, you know, you need to build up an alternative media space, leverage that and turn audience people, the audience, into potential consumers of products or services to support education. You need to build up a media space and educational space outside of the government, because what has happened is, you know, when you get the government money, there's some strings attached. You know, maybe they're not formal, but they're sort of informal, which is you shouldn't talk about certain things if you take the money. So that makes it a bit of a Faustian bargain to take the money. So in the United States, even though we have the leading military industrial complex, we have foundations which have their own drawbacks, but they're funding, you know, programs like Democracy Now, and peace groups are canvassing and raising money door to door. Perhaps that culture doesn't work in Sweden, but you're in a bit of a bind if you can't create an alternative financing movement for nonprofit activity. Of course, we have other problems, which is that this so-called nonprofit industrial complex. And that has to do with the patronage system of civil society is tied to all kinds of elements that are not very critical. So unless you get beyond this, you're going to be stuck, because you need the media space to build the audience space, to build the political space, to build the education, to support alternative politics. So this is a very, very important strategic question. If you have a demonstration, then you should use the demonstration to raise money for alternative media and education and integrated program. You also have to build coalitions. You know, we have a lot of fragmentation with, you know, that's not my radio. You need to build coalitions to get rid of the fragmentation to advance a comprehensive politics. If you have no coalitions,
You have to create, you have to show, connect the dots between what's happening in the immigrant background areas, what's happening with the environment, what's happening with the military. Part of the integration system is the budget is going to the military, but we also have a military that's attacking the water supply. I don't know if people are aware of this with the group ARN, you know, in places like Vettern. But the military not only is blocking wind power because they claim it has bothers their airplanes, but they're actually responsible for polluting the water supply, a key strategic asset in these times of global warming. So these connections have to be made much more systematically. And the people who are in the leadership of the peace movement have to figure out how to link all these coalitions and place their priority there and create a media space that makes these linkages. Otherwise, I believe you will be stuck because the government is not going to finance you because the government is interested in the war dividend, not the peace dividend. They're interested in figuring out how to pollute the system. I mean, this is the agenda of the established political parties that are running things now. They're more interested in linking war and environmental devastation. You know, they're doing what George Bush did, the war dividend, not the peace dividend. Ja, tack Jonathan. Jag tänkte gå in och kommentera själv här. Det är oerhört viktigt att vi inte ser oss själva som offer. Och ett sätt är ju då det här med att bygga koalitioner och institutionalisera det. Men samtidigt så tror jag det att vi måste inse att det nuvarande läget är radikalt annorlunda. Det är en väldig instabilitet på många områden och motsättningar. Och det tycks vara svårare för rörelser i väst att hitta någon väg framåt än vad rörelserna i globala syd har. Och även institutionerna i globala syd, ja, Afrikanska unionen, de är klart och tydligt mot alla förändringar av gränser. Trots att gränserna i Afrika är totalt vansinniga och de vet om det, uppdragna av kolonialländerna och så vidare. Men varje ändring av gränserna ser de som att skulle man börja med det, då öppnar man Pandoras ask. Samtidigt är de mycket mot följderna av sanktionspolitiken som väst har i den här globala konflikten som börjar träda fram nu. Och den här typen av hållning finns på institutionell nivå, men inte här. Och då kan man ju, nästa fråga menar jag då blir att hur förhåller man sig då till det här med att vi måste ha någon form av synsätt som gör att vi kan stärka oss. Så fort vi kommer in på hur staten agerar så är det ju risk för att vi hamnar i motsättningar som kan vara skenmotsättningar. Vi börjar liksom prata om den eller den eller den staten som är liksom huvudproblemet. Men vad är lösningen egentligen? Om vi bara ser stater och stater som aktörer, jaha, är det andra världskriget eller första världskriget eller Jugoslavienkriget eller vilket är det vi ska peka på? Och så hamnar vi i svåra diskussioner. Men om vi har fokus på att det är vi själva som har en viktig roll, då blir det intressant till exempel med självorganiseringen i Ukraina. Jag har vänner i Ukraina sedan mycket långt, miljövänner sedan 40 år tillbaka och har haft besök nyligen. Och hon berättade om att Ryssland hade nog räknat med att Ukraina skulle falla samman. Och den ukrainska staten gjorde det. Det fanns ingen hjälp för civilbefolkningen att klara situationen, det kan man själv förstå. Här kommer en jätteinvasion från tre håll. Vad händer då? Då borde ju samhället braka samman, misstänker hon att Ryssland trodde. Vad hände i verkligheten? Ja, folk blev rädda. Det gällde ju att planera sin flykt med sina barn och så vidare. Extremt, vi kan ju föreställa oss vilken extremt stressad situation som i och för sig befolkningen i östra Ukraina hade levt med under 8 år i ständigt under marken. Men i alla fall, det blev ju mycket större skara på det.
Samtidigt så gällde det att organisera soppkök för att klara situationen för folk, och det gjordes. Och dessutom så organiserade hon då videoteam som åkte runt för att dokumentera just själva organiseringen. Dokumenteringen av kriget, det sköt ju i alla fall massmedia. Men den här dokumenteringen av självorganisering för att klara vardagslivet i, under ett pågående anfall, den är ju oerhört viktig. Det är folkbildning. Så jag tror det att när vi ser på det här sättet, då blir det också vad vi tog upp igår med tyvärr Alexej Sasjnin, som inte, han har nu skickat e-post från Marseille att han tyvärr inte kunde koppla upp sig och bett om ursäkt då. Men han är ju rysk krigsmotståndare och han har ju talat om hur det är i Ryssland, och att pressar man för mycket och fördömer helt och hållet ryska folket och totalsanktioner på alla områden, så riskerar man ju att folk sluter helt och hållet upp bakom den ryska regeringen, även om de egentligen är motståndare till kriget. Och någonstans här så finns det med de här bilderna av att det är en total seger för den ena eller andra sidan i och för sig. Det är den enda lösningen. Så finns ju här en annan bild av att vi behöver stärka vår självtillit, och då blir det plötsligt intressant också med Sverige och hur vi då, det som Thomas sa, hur kan vi på något sätt stå upp för att ja, vi kan ha olika synsätt på staterna här och vi kan ha det, men vi står alla för att det behövs en vision om en rättvis omställning socialt och ekologiskt. Och det behövs nedrustning. Sen kan folk tycka just nu att man måste skicka vapen till Ukraina. Ja, det kan finnas radikalpacifister som Jiri Tjeliashenko. Det kan finnas olika förhållningssätt. Men det går inte att bara fixera på sånt. Vi måste bygga den här verksamheten och den måste kopplas till praktisk verksamhet. Det är där den växer, det är det som är folkbildningstanken. Det är inte först att den ska vara institutionaliserad och finansierad av det offentliga. Utan den ska vara enligt svensk folktradition kopplad till kollektiv samhällsförändring. Det är liksom hela idén med folkbildningen. Det var ju nykterhetsrörelsen som började med det här studiecirkelbegreppet och så. Och det är ju det vi försöker. Då märker vi att det är jättehårt. Det är helt annorlunda än på 70 eller 80 och till och med 90-talet. Men just därför, genom att vi kopplar till kollektiv samhällsförändring, vi kommer ha ett helt jättepass imorgon med kraftvärn, matvärn, skogsvärn, hur man skapar tillit lokalt och så vidare. Vi är ju kopplade till en verksamhet som inte är digital, som inte är institutionaliserat, men som är då hoppingivande utifrån det här med fred på jorden, fred med jorden. Och det är väl just där i som vi måste försöka se hur stärker vi den här typen av visioner. Det finns ju, vi har mycket kontakter med miljöaktivister i Ryssland som ser det som oerhört viktigt det här med energisparande. Och den här möjligheten av att inte bara ställa om viss vapenproduktion, utan ställa om hela synsättet på vad ska vara fokus i samhället. Och då är de här allianserna mellan rörelser i öst och väst, syd och nord, där är ju en stor hopp så att säga. Och ingen, ja. Kemal, du viftade. Mikrofonen, Kemal. Tack så jättemycket för underbara tal och förslag och idéer. Jag tror att det är väldigt viktigt. Min dröm och önskan är egentligen, vi vet ju, vi alla har ju olika synsätt att försöka bedöma och se kriget som sker både i Ukraina och Ryssland och över hela världen egentligen, och också i Mellanöstern. Min största dröm är, och önskan ifrån er och vädjan till er alla, är att med den erfarenhet och kunskap ni alla, vi alla besitter, att vi börjar diskutera om, med de kunskaper vi har och också de nätverk vi har, hur kan vi försöka komma åt att kriget
inte fortsätter, att vi hittar lösningar till att få slut på krig och få fredsförhandlingarna att komma igång. Och också tillsammans försöka förmå de samhällen vi lever i att de inte blir förslavade under medians propaganda. För vi har en styrka, vi är folkrörelse, vi har enorm kraft. Men jag tror att det, istället för att diskutera om historien, det vet vi var och en på sitt sätt. Det är väldigt bra att kunna. Historien är ju liksom en väldigt bra bas att utgå ifrån. Men vi måste se framåt. Vad kan vi göra imorgon, övermorgon? Idag är det för sent. Hur kan vi stärka våra band tillsammans? Vem ska vi vända oss till? Vilka ska vi vända oss till? Vad ska vi göra? Det som Ann-Margret tog upp. Demonstrationer som man gjorde tidigare. Eller finns det andra medel som vi kan använda för att försöka belysa folk som har blivit förslavade under medians propaganda? Hur kan vi befria dem eller befria oss ifrån den påverkan som kommer utifrån? Det är den som det är den vädjan jag har till oss alla egentligen. Att vi tänker framåt och försöker hitta på lösningar som kan vara, vad ska man säga, bra för alla som drabbas och har drabbats. För att krig, var det än må vara, det är en förbannelse för alla människor som drabbas av det. Det finns många människor som inte kommer till tals. Kan vi bli deras röst? En mamma som har förlorat sin man, sina barn och sitt hem har ingenting att göra. De gamla som inte ens kan ta sig hemifrån. Som kanske ligger i sin uttrycket i sin avföring, inte kan komma ut där. Vi måste tänka på människor som verkligen lider. När vi gör det så tror jag att då kan det börja svida i vår hjärta och då kan vi försöka hitta en lösning till detta. Vi har människor som dör varje dag. Vad kan vi hitta för lösning för det? Det är min vädjan till alla. Jag hoppas att det här blir en ledning, en konferensen blir en steg för att komma till lösningar imorgon, övermorgon. Idag är vi redan för senare. Hjärtligt tack. Tack själv, Kemal. Stig Brokvist, du har begärt ordet. Tack. Jag tänkte en kommentar här till det Tord sa. Jag håller väl med om praktiskt taget allt, men det var ett par små invändningar jag har. Först jag vill bara säga att det är jättebra det här med självorganisering, soppköken i Ukraina och ja, mycket annat du pratar om. Men så när du pratar om offer så undrar jag lite här. Jag har inte hört någon annan som har kallat oss för offer, men du säger det är så viktigt att inte ha offermentalitet. Och så tänker jag på mina barnbarn. De kommer att drabbas hårt av klimatförändringarna och allt annat galet här i världen. De är offer för det. De har inte kunnat kämpa emot det. Man kan inte begära att 5- och 7-åringar ska kämpa emot sånt. Jag vill göra vad jag kan för att försöka se till att det ska bli en så bra möjlighet som möjligt för dem i världen. Och jag menar, när vi nämnde om hur massmedia styr här i Sverige och så vidare. Det är ju en analys av förhållandena som vi måste kämpa emot. Det är inte detsamma som att säga att vi är offer. Ja, okej, vi är offer för det, men vi måste kämpa emot. Om man med att kalla något för offer säger att vi kan inte göra något, ja, då håller jag helt med dig. Det är klart, visst, vi måste göra vad vi kan. Sen tänker jag också på, du nämnde om gränser. Afrikanska unionen har sagt att man vill inte ändra på några gränser. Visserligen en gräns har ändrats. Sydsudan har bildats som en ny stat. Men visst, jag respekterar den synpunkten. Och precis som du säger, det var ju idiotiska gränser som drogs upp av kolonialmakter. Sen i Europa har gränser ändrats. Sovjet brakade samman, Jugoslavien delades upp. NATO skilde Kosovo från Restjugoslavien och så vidare. Och nu är det här i Ukraina. Och vi har ju också haft Katalonien där en del vill ha självständighet. Skottland, där finns det de som vill ha självständighet. Och
jag menar, om det skulle vara så att man med FNs hjälp kunde ordna rimliga folkomröstningar i Donbass eller i andra regioner i Ukraina, så är ju det inget, vi ska ju inte gå på vad politikerna här i Sverige nu säger, att inga gränser får ändras, samtidigt som de själva tvingade Serbien att lämna ifrån sig Kosovo. Sen vill jag också bara säga en annan sak, och det är när det gäller att peka på alternativ. Det gäller ju också att ändra hela det ekonomiska systemet som vi har nämnts lite om. Så där. Och där, när jag för fram sådana saker, så blir jag av då borgerliga kallad för kommunist eller så, fast jag är mycket kritisk mot systemet som var i Sovjet, där Aralsjön bred Saltträsk och allt möjligt, och nomenklaturan hade stora förmåner. Och samtidigt när jag har fört fram mina idéer, så blir jag av renläriga marxist-leninister beskylld för att jag inte vill avskaffa kapitalismen. Va? Människan måste kunna hitta ett helt nytt ekonomiskt system, även om det kan finnas vissa delar från en det ena än det andra systemet. Tack för ordet. Tack så mycket, Stig. Jonathan har också begärt ordet och kommenterade. Just picking up on that last point, there are institutions to support media accountability in the United States. We have something called Fairness and Accuracy in Reporting, FAIR. In Sweden, you have a milder version of that called Medierna, but they don't necessarily always pick up on these issues. There have been some commentary in DN by Cronenberg, I guess is his name, about the media bias. But one has to link, you know, scientific research about the media bias to protest activity, to hold the media accountable. I myself wrote a 5-page single letter to SVT about the media bias, and their answer was, no, we don't have media bias. So, you know, knowledge without power, I'm afraid, can only get you so far. However, this thing in Swedish I'll send you in the chat was something I wrote that was translated into Swedish about media organizing. How do you think about organizing the media as a political tool? Because without a media accountability, you're going to face another barrier. So the other side of lying and propaganda is political pressure on the media. Yet what happens is the left political parties, they have access to the media. So they do not problematize the media as something that they might look into. For example, in the United States, we used to have something called equal time, which is that you have to be equal. Now, the reason why I showed up is I guess they had to show all sides. But like, as I said, I had this handler. So one has to problematize the media. But very few people are really doing that in a way that has any political results. So if I were having a demonstration, I might not have it in Sergels Torg, or I would have it in front of the media. That's something you might want to do, because they might then see that they're a political target. Last point is, I have talked to former students and people like that who work in the Swedish media, and they have reported to me that they are being pressured by SD, Sverigedemokraterna. Okay, so we have an inconsistency here, where the people on the left think that they're going to have equal access, and then the far right is pressuring the media for their agenda. So why shouldn't the peace group do likewise? Jan Schirman has talked about this extensively, about how if I'm allowed to name names, the moderate party, I guess KD may be involved. They're involved in pressuring the media behind the scenes. There are producers who are afraid to say things. And so if you don't counter that pressure with an alternative pressure, you will have this push to the right. And I dare say, if I'm allowed to say it, that the media has given free advertising to that political party
founded by some Nazis. So we have a very bad situation here if we do not engage in counter pressure against the media. And I invite you to look at FAIR.org as a model and read this thing that's been translated to Swedish about that. Thank you. Tack så mycket, Jonathan. Då lämnar jag ordet till Maria. Varsågod, ordet är ditt. Okej. Då hörs jag här. Jag ska bara försöka. Jag har inte den långa tradition, historien av att ha varit organiserad i fredsrörelsen. Och Tord har så långa rötter, alltså djupa rötter. Men jag tänker att det ändå är lite farligt om det som kanske var rätt förut helt flyttas upp till dagsläget. Och att man skapar en motsättning mellan självorganiserande civilsamhället och staten. Men staten okej, men det offentliga. För det måste samtidigt pågå ett återerövrande av det offentliga, av det gemensamt ägda. Och att det från det privata ägandet och privata territoriet. Jag har hört det, jag menar matvärn och jag vet Torsten Laxviks aversion mot projektpengar och allting sånt. Men jag tror att det måste samköras. För jag tänker också med det här med arbetarrörelsen och fackföreningsrörelsen som hade tid på arbetstiden. De var en del av ekonomin. Och det är så svårt med alla de rörelserna som nu ändå står utanför den formella ekonomin att få den kapaciteten. För så som jag kanske lite fördomsfullt ser det, så de som kan organisera sig nu med matvärn och så, de äger ändå gårdar, mark, utanförskapsområden och väldigt mycket prekariatet. Där har man inte den tiden, man har inte den ekonomin, utan nyliberalismen har ju liksom gjort alla rädda. Och där måste det offentliga ta del också i alla fall. Annars ger man ju liksom helt upp om politiken. Och jag tycker att Juri igår sa någonting väldigt väsentligt. Att man skulle behöva organisera en fredsrörelse på nätet. Och den kompetensen kanske finns utanför den äldre fredsrörelsen. Att det kanske finns krafter där som... nu ska det inte bli som igår att jag splittrar mig. Men jag vill bara säga också att det är väldigt kusligt att civilsamhället nu får smutskastas så. För det blir absurt, för det sker faktiskt, även om det är hårdra, på liknande sätt som det ryska Kreml har misstänkliggjort hela civilsamhället i Ryssland. Varifrån alla egentligen menar själva förändringen, den inhemska förändringen i Ryssland måste komma. Och där måste det ha varit kontraproduktivt, så som jag läser det, och även utifrån Michael Sygers bok som ändå har liksom fått god kritik, att färgrevolutionerna skapade en paranoia i det ryska samhället och att det förde med sig en smutskastning av andra organisationer som verkligen fick svårare att arbeta, för att det framgår så tydligt. Och Guardians reporter Ian Traynor skrev, han var Östeuropa-korrespondent, och att Tord, kan du stänga av din mick om du pratar samtidigt? Traynor, han var en hedrad reporter på Guardian. Han skrev väldigt tydligt om färgrevolutionerna, hur de var en medveten förvandling av ett samhälle. Och nu så är liksom högerkrafterna i Sverige behandlar civilsamhället här på liknande sätt, att de är köpta, eller vi eller alla är köpta på något sätt. Och att kunna svara på detta på ett tydligt sätt. Men då tänkte jag bara snabbt den sista idén, att om man inte är helt rädd för offentliga pengar så skulle man väl ändå liksom bara
kunna kräva att för varje tionde krona som går till försvaret så skulle det en krona gå till fredsutbildning eller ett fredsdepartement eller som brorsan fredsministerium har fört fram. Att, för då skulle de ju utmanas. Carl Bildt skar ner på fredsutbildningen eller om man tydligt kräver det så varför då skulle de ju få förklara sin rädsla. Ja, nu kanske det blir rörigt i alla fall, men nu tack. Ja, jag tänkte jag skulle gå in och svara här på det Maria och Stig och så har framfört. Det är ju självklart så att en folkrörelse, dess roll är ju att vara självständig. Och dess roll är ju att kombinera två omöjliga saker, leva som man lär och förändra samhället. Det är ju den här omöjligheten som finns, och du har ju pekat på Maria bekymmer med att bara se på, nu ser vi till att vi gör något bra, och att det behövs ju också den här på något sätt närvaron i samhället. Men jag tillhör dem som är konstant motståndare och ser folkrörelsens roll som att påverka någon annan. Påverka institutioner. Rollen är att vara ett samarbete mellan folk. Sen kan man informera eller man kan vara verksam på ett sådant sätt så att samhället förändras inklusive institutioner. Och man kan mycket väl ha ett program för sånt som du talar om. När jag var ung så hade vi gratis föreningslokaler i Stockholm. Det var inga problem att få hyra en lokal, för det kostade ingenting. Nej. Man hade små summor om man ville starta en studiecirkel på egen definition, bara man såg till att rapportera korrekt och ordentligt, och det var inga stora summor, men det gjorde att man lätt kunde få möjlighet att köpa böcker till flera människor och läsa dem tillsammans och på det sättet förändra. Idag är det totalt annorlunda. Det vräks ut enormt mycket mer pengar, men det är alltid styrt och det är jättesvårt att få tag på en lokal och så vidare. Så naturligtvis är kampen om det offentliga utrymmet viktigt. Och för att knyta an till vad som har sagts förut också, det finns ju ett intressant nytt initiativ som kallas för fredsinitiativet. Men en av huvudidéerna är att vi ska sätta igång och räkna i varje kommun på vad skulle vi kunna använda de här ökade militärutgifterna på ett vettigt sätt. Alltså väldigt konkret undersökande arbete, gräv där du står, kallar ju Sven Lindqvist sånt här då, va? Och jag tror du har helt rätt om det här historiska. Det finns ingenting i historien som gör att man kan liksom tro att det historiska är mer viktigt än situationsbedömningen här och nu, som alla är lika bra på. Så jag har ingen övertro på det, och därför det här idén om att allt kan utläsas, det finns någon evig egenskap hos Ryssland sedan 600 år tillbaka, att det som händer nu var förutbestämt utifrån vad som hände 2014 i Ukraina och så vidare. Nej, vi måste se att det finns en dialektik. Vi kan inte liksom utgå från att de ljög, vilket de i och för sig säger nu, Frankrike och Tyskland med Minsk-avtalet 2015. Nu säger de att det var bara bluff, det var inte meningen att ta på allvar, och det här reser ju raseri i globala syd. Jaha, man kan överhuvudtaget inte lita på väst om man då kopplar till Borrells uttagande om Europa som trädgården och där ute finns djungeln som är på väg att invadera. Det är så rasistiskt och det stinker om det. Och då säger de på möten, till exempel internationella fredsmöten, det enda förhållningssättet vi kan ha till väst numera är instrumentellt. Och det är en annan situation än tidigare, då Sverige bland annat till exempel stod upp för ofta för globala syd i FN och så. Det är en mycket, mycket, mycket hårdare situation idag. Och då tror jag det att man måste på något sätt liksom förhålla sig till vad är vår förhållande. Det är precis som Jurij Sjeljasjenko sa, vi har samma måttstock. Om vi, pacifiströrelsen i Ukraina, kräver
att värnpliktsvägrare ska tas emot i EU. Då kräver vi samtidigt och inspirerar och ser till att det startas motsvarande pacifiströrelser i Belarus och Ryssland. Nu hatas ju pacifiströrelsen i Ukraina. Åh, det här skulle hjälpa Putin. Man stämplar precis allting och håller då fritt ifrån att oj då, nej, det är inte så. Det är fullt möjligt att ställa samma krav. Samma sak med brott mot mänskliga rättigheter. Vi har i ett nätverk, jag är med i sociala forumrörelsen Pragvåren 2, samtidigt gått emot förtrycket i Ryssland, Ukraina och EU. Samma regler ska gälla. Samma regler ska gälla i Jugoslavienkonflikten som i Ukraina, som i Västsahara eller vad det nu var månde. Men det är svårt idag, inte minst då med den här kopplingen till bidragen. För det är mycket tydligt så att de här rika organisationerna har en tendens att inte använda dubbla måttstockar. Nätverket Folk och Fred, vi går in för att vi inte söker pengar. Det finns en viss risk i det, men det innebär inte att vi fördömer alla andra som gör det. Och definitivt inte alla idéer om att vi måste försvara folkbildningen. Det är viktigt att det finns institutionalisering av verksamheter också. Så när jag pratar om självorganiseringen, hur viktig den är i Ukraina, då är det inte för att de tar avstånd från staten. Utan det är för att staten faller samman om det blir invasion. Då måste man ha självorganisering för att lösa de akuta problemen som folk har. Och det tror jag har varit väldigt viktigt. Och samma sak är, vi måste förhålla oss till att det är inte samma situation som det är så. Det är samma sak i Ryssland. Vi måste förhålla oss till vardagsbekymmer för folk i Ryssland. Vi måste hoppas på att de kontakter vi har till exempel med miljörörelsen i Ryssland, Jordens vänner i Ryssland, de är stämplade flera av dem som främmande agenter. Vi måste fortsätta ha hoppet att deras idéer om energisparande och en omställning hålls vid liv. Och inte demoniseras och sagt att alla det där, det är helt ointressant. För det enda som gäller är vad ryska regeringen eller andra säger. Vi måste ha den här hoppet. Ja. Ann-Margaret. Ja, jag är på samma tema och jag ska fatta mig kort. Jag håller fullständigt med dig. Jag menar att självorganisering och när man tar makten över offentliga institutioner kan hänga ihop. Om jag tar från mitt eget område, Järva till exempel, när jag var borgarråd i Stockholm, det var en stor kamp för många, många organisationer, föreningar, för där man ville ha ett Folkets Husby, alltså en samlingslokal. Där gick vi in, vi finansierade samlingslokalen. Den som då drivs offentligt blev en plantskola faktiskt idag för en massa självorganisering. Så jag menar, det här behöver inte vara en motsats. Däremot så har det ju varit, det har funnits storstadssatsning, miljoner för miljonprogrammet, där man har bara öst massa idiotiska bidrag över föreningar som då får fjäska för att få pengar till alla möjliga idiotiska saker. Man måste skilja på det här när politiker är desperata och börjar slänga ut bidrag, miljoner och miljarder till alla möjliga saker, mot när lokala rörelser själva tar initiativet och kräver: vi behöver en samlingslokal, vi behöver en plats. Och sen får man den finansierad av det offentliga. Däremot finansierar ju inte den offentliga all deras verksamhet, tvärtom. Det är samma som kvinnocentret i Tensta. Man får en finansierad, en liten usel lokal. Utifrån den så gör man en massa självorganisering bland kvinnor. Så jag menar, jag tycker man måste skilja på de idiotiska bidrag och när lokalt föreningsliv eller lokala aktivister faktiskt kräver att det offentliga ställer upp på dem. Tack. Ja, då börjar det bli lite rörande enigt, så enigt att ingen har satt upp sig på talarlistan heller. Och det kanske vi ska undvika, bli helt rörande eniga. Men samtidigt så behöver vi ju inte förlänga diskussionen mer än nödvändigt. Är det så att det finns någon mer som vill säga något, så är det möjligt. Annars kan vi ju ta en avslutande kommentar från oss här och de som har talat. Och det kanske vi kan göra på direkten då. Thomas, kan du börja?
Ursäkta, jag missade detta nu. Avslutande kommentar bara. Vi är på väg att avsluta. Något intryck, det kan vara någon kort liten detalj eller någonting annat. Nej, men jag tycker det är lärorikt och intressant och vi måste liksom, jag menar, en slutsats av detta är ju att vi måste naturligtvis bygga breda koalitioner och hitta då de här inga nivåerna av gemensamma nämnare. Alltså jag tror att vi ofta har en tendens, och det har funnits små tendenser i detta idag också hela tiden, att vi ser att det finns en lösning på problem. Va? Det finns alltid flera lösningar, det finns alltid flera vägar framåt. Va? Och vi måste stötta varandra och hela tiden se att fienden och problemet är utanför vår grupp och inte inom vår grupp. Tack. Tack Thomas. Då lämnar jag ordet till Ann-Margret. Ja, jag tycker också att det här har varit väldigt lärorikt, men också visar ju också att vi har ganska mycket jobb att göra inom både fred och miljö och demokrati och välfärd, vi som vill förbättra välfärden. Jag hoppas att det här, hela den här, inte bara det här seminariet utan hela den här Folk för fred nu blir en avstamp för hur vi fortsätter att jobba vidare. För jag tror att det måste byggas upp allianser, precis som du har nämnt så här. Det tycker jag är ett av de viktigaste sakerna. Vi måste bygga allianser mellan olika rörelser som har ett gemensamt eller flera gemensamma mål. Så jag hoppas att det här blir det har ju funnits steg förut, men det här blir ett ganska viktigt steg framåt mot det. För vi måste bygga allianser, annars så pratar vi bara med oss själva. Tack! Vi kan ju släppa in Gunilla då, som nu när vi har tid, som ville säga något också, innan Jonathan då. Ja, jag är så himla förkyld, så jag ska prata mig väldigt kort. Jag har varit aktiv inom hela det här, eller samma som ni, ända sedan gymnasiet, alltså drygt 50 år. Och jag tycker inte att vi har nått någon framgång. Utan jag börjar fundera över detta med, går det att förändra systemet inom systemet? Och håll på att jag sätter mig in i mer de här tankegångarna om naturens rättigheter som en väg vidare. Alltså förstår ni, spela på en helt annan plan här. Och mer säger jag just nu. Men jag vill bara väcka den tanken, för den kanske finns hos fler också, att man börjar fundera över, men varför? Varför når vi ingen fram? Det är ju värsta backslash. Ja. Ja, nej, men det passar ju när vi pratar om fred på jorden och fred med Jonathan. Har du någon sista kommentar? Yes, thank you. I think the discussion is heading in a good direction. I think to have these coalitions, we need to have integrative systems. As I mentioned, some kind of alternative media platform is necessary. If your left media is turning to militarism, you need to create alternative media platforms. We need to be more entrepreneurial and have more innovation and develop new institutions, because the existing institutions are based on a militarist accumulation model. I think we need more economic and media literacy within the peace movement. So that's a good start for a study circle that explains how you do these things. Thank you. Tack allesammans. Så här är det då, att det har ställts en fråga i chatten om Amineh Kakabaveh. Det var igår hon skulle ha deltagit. Hon har meddelat att hon har blivit sjuk, och därför ersatte vi henne då med Leo Gabriel. Ni kommer kunna se det här på YouTube ganska snart, vad som hände igår. Sen är det så att vi är mycket klara på att de talare vi inbjudit, de står ju för sina egna inlägg.
som sedvanligt är på sådana här möten. Det är inte så att de är eniga med varandra eller med oss, utan tvärtom är de ju inbjudna för att vi skulle ha en levande debatt. Men vi har också tänkt oss att försöka göra något kortfattat uttalande som vi förbereder för avslutningen imorgon. Lite grann i linje med vad Thomas Magnusson säger. Det vi tänker på är sådana saker som vikten av att Sverige skriver på det här förbudet mot kärnvapen som finns i FN, vikten av att inte etableras utländska baser i Norden och behovet av en nedrustning för ekologisk och rättvis omställning. Några sådana enkla budskap så att säga för det fortsatta arbetet. Och då är vi tre här som har erbjudit sig och var frivilliga och förbereda det här lite grann. Och det är jag själv då, Tord Björk, och det är... Ja, det är jag, Ia Björten. Jag satt och tänkte och väntade på att Margareta skulle säga något. Ja, så har vi Ann-Margareta här bakom. Ja, Margareta Norman. War is over, ja. War is over. Ja, jag ska se min tröja också. Fred på jorden och fred med jorden. Det är en tröja vi tog fram till förra fredsfestivalen på Österlen. Och det är ett budskap som står sig alla år. Tack så mycket för att ni kom. Och är det någon som vill haka på så är det att skicka till vår e-postadress folkochfred@gmail.com. Och det är ju då så att vi kommer ju ta upp det här alltså imorgon, förhoppningsvis skicka ut något kort innan. Vi kommer nu att ta lunch om 2 minuter, ja, men vi håller tiden. Och det är så att sedan fortsätter vi. Det är väl 13.30, jag borde veta det här. Som 13. Innan. 13. Är det 13 redan? Åh, oh, mamma mia! Ja. Det här ser man hur förvirrad man är. Och då kan vi till och med läsa, här har vi programmet. Gud vad bra. Då är det så att vi startar igen 13 med pass 2. Nej till kärnvapen och globalt NATO. Och då har vi Ulla Klötzer från Kvinnor för fred, Stefan Lindgren författare, Walter Mutt. Och han är utrikespolitiskt engagerad. Eva Myrdal som kommer att ta upp det samarbete som nu håller på mot NATO-medlemskapet. Därefter klockan 15 kommer vi att rapportera från Folk och Försvar som nu börjar 12.30 med Stoltenberg, NATOs chef närvarande, Pekka Haavisto från Finland som är Miljöpartiets utrikesminister i Finland och Kristersson från Sverige. Vi kommer att få kommentarer från både Thomas Wallgren från Helsingfors och från Lars Drake från en svensk synpunkt. Därefter har vi kaffepaus. Och 15.45, det sista passet som är svenskt, kastas både rättsstaten och demokratin i papperskorgen. Det har ju skett en del drastiska förändringar under det här med NATO-medlemskapsansökan. En av dem är ju grundlagsändringarna. Sverige var ju första landet i hela världen som i grundlagen införde yttrandefrihet, tryckfrihet 1766. Och det har man ju nu ändrat på med 2 beslut. Det måste ju till ett val emellan. Och det är en så kallad utlandsspionerilagen som kommer hindra att man ska kunna rapportera krigsbrott i samband med att man samverkar med NATO eller EU och liknande. Richard Turpin, teaterregissör och skådespelare, tar upp detta. Håkan Sifski, han är medlem i kurdiska nationalkongressens utrikeskommitté, kommer ta upp de här kurdiska aspekterna. Slutligen Andy Olluri, en ung författare som har skrivit mycket om det vi har tagit upp, det här indoktrineringen i massmedia och så vidare. Så att där har vi det. Och sen sist men inte minst efter en rejäl middag 17.45 till 19 har vi alltså paus och sen har vi 1,5 timme ett kvällspass med nordiska fredssamtal inleds av Marco Ulvila som
förra året tog initiativ till att vi skulle samarbeta mot finskt och svenskt NATO-medlemskap och sen har fortsatt ett intensivt svensk-finskt samarbete i kurdfrågan som Internationella fredsbyrån och nätverket Folk och Fred gjorde till en viktig fråga på ett webbinarium internationellt i september med 3 kurdiska talare. Han kommer att berätta lite kort om vad som hänt sen det diskussionerna på förra årets Folk och Freds nordiska kvällspass. Det kommer bli Marianne Laxén, pacifist och feminist från Finland, Inga-Lilla Bjartén, Ia Bjartén som vi kallar henne, härifrån Sverige, Lis Schanke från IKFF i Norge och Hasse Schneiderman från Fredsministerium i Danmark. Och de inleder och sen hoppas vi på ett fint samtal. Morgondagens program, ja, det kommer ni hitta på nätet. Så nu tar vi en lunch och jag hoppas vi återses klockan 13.00. Tack så mycket! Tack så mycket allesammans!